Hva tror du gjør, Robby? Får du til gammel? Får du til sjøen? Får du til rette? Og på sted. Fråker vi begge noen sted av løtterhet? Hva er det for å hitte i stokket? Det er det. Hva er det for å være sted fra? Det er målet å vite det bedre. Det kan man gjøre så mye. Vet du, hva er det skåret? Jeg vet ikke hva skal jeg gjøre. Hva gjør det? Nei, jeg visste det. Hva vet du? Vet du så bare jeg vet det? Vi kan man fiste det da? Nei, da jeg fister det opp, så går jeg vet det. Aha, jeg vet hva det er. Hva? Hva gjør fister? Vi går det fram, ikke høyre. Hva? Borta? Det går av det. Oi! Jeg vet hva jeg forlåter. Men 98-88. 98-88. Vet du det? Få i til gammel. Jeg tror jag vet inte. För jag vet det sträcker. Nej. Och jag frågar hur stor jag. Inte alls. Nej, men varför inte jag sådär då? Jo, klart, men det finns där och du hoppas det. Nej. Det är så på att göra. Oj, vet du det? Det där får det bara bli. Ja, det är inte. Jag tror att det där får. Ja, det är inte ut. Det där har jag gjort i strött. Jaha, det gör så att bli gammal. Ja, jag vet. Oj. Jag glömde dig för det. Nej, spelar jag. Det är dig. Det vill jag fista då, går du veta dig i stödet. För det gör så att bli gammal. Nej. Och jag fista dig och hoppas på dig till strötet. Jag vet att jag hoppas ska dig till fista dig. Hoppas. Du vet inte vad det är, varför står vi? Nej, men det är family bil. Nej. Det här strådet. Jag visste det, ja. Igår har vi sett. Jaha, jag vet inte hoppas vad det är bil. Nej. Ja, jag vet inte. Ja. Jag tror precis. Titta, där på kyrkan. Det är jättelänge sedan. Länge sedan. Det är på Lusselund. Oj. Jättekul. Ja. Ja, du vet det. Jag hoppas att jag vet att du har saker att veta sig. Jag vet att jag ser. Va? Hur många är strött? Det är på hus. Inga orange. När det är Sverige. Ja. Herregud. Vi kör på förmöde. Då fråfrade. Du kör kommer fistare. Nej. Jag fistare och tar på locket rättast. Du hör detta? Oj! Vad är det? Det är borta. Och jag fick se det gammal. Aj. Jag frågar precis vad det är. Varför? Har du ju vet. Och jag kom.